Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag ska jag prata om Champions League för att gruppspelen är precis avspelade och vi har nu 16 lag som kvalificerat sig för slutspel. Idag kommer jag ranka lagen och göra min lista sett till hur bra lagen är. Men innan det vill jag bara ta upp en sak. Det här är inget som jag vill ta upp egentligen, men jag känner att det har blivit nödvändigt på sistone. Och det har att göra med kommentarerna på sistone. Vi har växt en del på sistone. Och det har gjort så att många nya personer har nått kanalen och prenumererat. Och det är ju kul och så. Men det finns många som kommenterar egentligen helt onödiga kommentarer. Och det har ju egentligen att göra med att man inte håller med om vad som sägs i videon. Och det behöver man ju såklart inte göra. Men sen så handlar det om hur man framför sin åsikt i kommentarsfältet. På Fotbollssnack har vi alltid varit tydliga med det, att det handlar om att möta varandra med respekt i kommentarsfältet. Om det handlar mot den som sitter här och gör videon eller mot det som kommenterar i kommentarsfältet, så bemöter man varandra med respekt. Och jag känner att det här är så onödigt att behöva lägga energi på och att behöva ta upp, eftersom att 99% av er som tittar på den här videon vet om det här. Men det blir så att den här procenten är ju den som syns i kommentarsfältet. Och till er vill jag säga detta. För ett exempel, när jag sitter här och gör en video och uttrycker mig om min åsikt, så är det min åsikt. Precis som att du har din åsikt. Det som gör att världen går runt är att vi alla har olika åsikter. För hur kul skulle världen annars vara? Och det som jag uppskattar är just att vi alla har olika åsikter. Det är det som gör det här så roligt att hålla på med. Precis som att jag sitter här och delar med mig av min åsikt, så gör ni det i kommentarsfältet. Det finns inget som är rätt eller fel i det här, utan det är bara en åsikt. Självklart så behöver ni inte hålla med mig. Ni behöver inte hålla med Alexander om vad vi säger. Och vi vill gärna veta om ni har något att säga om det. Men då gäller det att framföra kritiken på rätt sätt. Jag och Alexander är för konstruktiv kritik. Man får gärna lämna en kommentar om vad man tycker är fel och vad vi borde göra bättre. Men allt handlar om framförandet. För det hjälper ingen alls när man lägger en så dum kommentar som bara sprider negativitet. Jag känner att det här är så dumt att vi behöver ta upp. Men jag känner att det är nått en gräns att jag tycker att vi behöver ta upp det här igen på kanalen. Och bara så ni vet så kommer vi inte acceptera det här i framtiden. Med det sagt så fortsätter vi med videon. Det är alltså hur jag rankar de 16 lagen som kvarstår i Champions League. Till att börja med, på 16:e plats har jag Atalanta. Och man ska komma ihåg att alla 16 lag som är kvar är ju bra lag. Det är ju självklart eftersom att de tagit sig till slutspel i Europas största turnering, Champions League. Men jag anser att Atalanta av de lagen som är kvar är svagast. De var det lag som tog sig vidare till slutspel med minst poäng. Med endast 7 poäng tog de sig vidare till slutspel efter att förlorat 3 raka gruppspelsmatcher i inledningen av gruppspelet. Så är det ju såklart så oerhört starkt av dem att ta sig till slutspel ändå. Men den gruppen de kommer ifrån var egentligen inte så konkurrenskraftig. Men fortfarande så är det starkt av Atalanta att ta sig till slutspel. De är ju såklart nykomlingar i Champions League. Och jag räknar med att de kommer få det tufft här i slutspelet. Och med den bristen på erfarenhet de har, så rankar de på 16:e plats. På 15:e plats så har jag Lyon. Och Lyon är ett lag som jag gillar. Jag tycker att de har en frejdig offensiv. Men det är mycket som inte står rätt till i klubben för tillfället. Det är ju en situation just nu mellan fansen och spelarna. Och det är allt ifrån harmoniskt i klubben just nu. Det är väl till och med så att supporterna inte vill att vissa spelare ens ska representera klubben längre. Men i grunden så är det ett bra lag med bra individuella spelare. Jag tänker framförallt på Memphis Depay. Men det är många bra lag som är kvar i turneringen och därför finner vi Lyon på en 15:e plats. På 14:e plats finner vi Valencia. Och för det första så är jag förvånad över att Valencia gått så bra i Champions League. Och att ta sig vidare från den grupp med Chelsea och Ajax och Lille är bra jobbat av Valencia. Trots detta ser de inte som det bästa laget här i slutspelet. Och såklart så är det många lag från pot 2 som vill möta Valencia eftersom att de vann sin grupp. De är fortfarande ett lurigt lag med framförallt Rodrigo, tycker jag är en bra spelare. Och att vinna mot Ajax på bortaplan i sista matchen säger en hel del. Så en 14:e plats för Valencia. På 13:e plats har jag Leipzig. Och Leipzig är ju ett jättebra lag. De är till och med i diskussionen om att vinna Bundesliga. De går bra i ligan och de går bra i Champions League. Under Nagelsmann så är de ett oerhört spännande lag med framtiden för sig verkligen. Och redan i år har de ju snackats upp som en outsider i denna Champions League. Med en bra lottning nu så kan de ta sig ännu längre i turneringen.
Men om de skulle få en tuff lottning så kan det nog ta stopp redan här i slutspelet. De har inte så mycket erfarenhet av sådana här matcher. De är ett ungt lag och det är nog lite för tidigt för Leipzig att vara med i diskussionen om det allra största och bästa lagen. Men de har verkligen något spännande på gång och ett lag för framtiden. Och på 12:e plats har vi Chelsea som gjorde det bra i gruppspelet och tog sig vidare framför bland annat Ajax då. Men de befinner sig i pott 2 och Chelsea är ett ungt lag. De är under en generationsväxling. Och jag tror att de kan få det svårt nu i slutspelet. De spelar dock en bra fotboll tycker jag. En fotboll som är attraktiv och rolig att kolla på. Och jag tror att Chelsea, om de får rätt motstånd, kan amassera vidare i turneringen. Men annars så ser jag att det blir tufft för dem att komma så mycket längre. Jag trodde ju redan att det skulle ta slut i gruppspelet för deras del. Men de har ju något spännande på gång. Men samma här som med Leipzig. Det är ett ungt lag. Och framförallt är de i en generationsväxling. Jag tycker inte man kan förvänta sig så mycket av spelartruppen. Och Frank Lampard är ju egentligen helt ny i de här sammanhangen som tränare. Men i grund och botten är Chelsea en stor klubb och ett bra lag. Och absolut så kan de ta sig längre. Men just nu så rankar de på en 12:e plats. Och på 11:e plats så har jag Dortmund. Och Dortmund är en svår klubb att ranka här. För att jag tycker att det är ett väldigt bra lag. Men samtidigt, från det vi har sett hittills under säsongen. Så är det svårt att ranka dem så mycket högre upp. De hade ju oerhörda problem på hemmaplan mot Slavia Prag. Och det är ju egentligen precis hur de tar sig vidare. Men samtidigt har de här imponerande andra halvleken mot Inter. De har stundtals visat sin kvalitet under säsongen, men samtidigt så är det mycket som inte står rätt till i klubben. Och frågan är ju om de kommer även ha ett tränarbyte inför slutspelet, så att jag är lite osäker på var de står. Men Dortmund är ett lag som jag inte hade velat möta i slutspelet, för om Dortmund vaknar på rätt sida så är de ett riktigt bra lag. Och på 10:e plats har jag Napoli, och samma här, Napoli är jättesvår att ranka. Individuellt sett så har de oerhört bra spelare. Men de har ju varit en jättestor besvikelse hittills på säsongen. Det är mycket, och nu menar jag, det är mycket som inte står rätt till i klubben. Och jag skulle vilja säga att problemet är presidenten i klubben som han verkar ha tappat det helt och hållet. Och han är ju verkligen en schism med spelartruppen. Det här är verkligen inget lag för stunden. Ändå så tar de sig vidare till slutspel. De är så pass bra ändå och det säger mycket om Napoli. Jag tror att om Gattuso nu som kommer in får ordning på allt så tror jag att Napoli verkligen kan gå långt i slutspelet. Då jag anser att Napoli har en oerhört bra spelartrupp. Men för stunden så är de ingen bra lag. På 9:e plats har jag Tottenham och precis samma här så är det svårt att ranka Tottenham. Vi har sett dem bli helt överkörda av Bayern München. Men vi har också sett dem byta tränare. Och vi har väl sett en viss förbättring. Det är väl i stort sett samma lag som nådde Champions League-final förra året. Det är ett januarifönster som kommer upp. Och där tror jag också att Mourinho kommer göra en del förändringar i truppen. Jag har svårt att se en framtid just nu för Eriksen i klubben. Jag tror att Mourinho kommer vilja hämta in en eller två nya spelare. Om man får tillåtelse att göra det. Men det vore dumt att ranka Tottenham ännu lägre. När de var en Champions League-finalist förra året. Och jag tror att Tottenham bara kan bli bättre. De har nått botten. Det är få lag som har en anfallare som Harry Kane. Om Son och Ali fortsätter att vara i den här formen. Så kan Tottenham också gå långt i år. Men framför dem så är Atletico Madrid. Och Atletico är ju en svår klubb också att ranka här. De är ju liksom så oerhört stabila. Deras defensiv är ju så bra. Men deras problem denna höst och inledningen på säsongen har ju varit anfallsspelet. Där tror jag att João Felix kan vara den spelare som kan få igång detta Atletico. Den bas Atletico har är bra. Men det saknas kanske den här absoluta spetsen i truppen som de hade med Griezmann framförallt då tänker jag. Men jag anser att João Felix är tillräckligt bra för att fylla det tomrummet. Och om han kommer igång, om han kan börja länka ihop med Morata och så vidare, så är Atletico alltid ett lag att räkna med i de här sammanhangen. Men de slutar alltså tvåa i sin grupp. Och med en tuff lottning så kan det ta slut redan här för deras del. Men jag vill ändå tro att de har potentialen att gå långt i denna turnering. På 7:e plats har jag kanske lite förvånande Manchester City. Och City är ju ett fantastiskt lag. De har ju visat det år efter år i ligan framförallt. Men i Champions League så har de fortfarande problem. Och det finns inte längre några ursäkter för Pep Guardiola. Han har varit där nu ett antal år.
Han har fått in många spelare. Deras trupp är tillräckligt bra för att vinna Champions League. Så är det verkligen. Men samtidigt så är jag osäker på om vi säger exempelvis att de skulle lottas mot Lyon. Då skulle jag inte alls vara säker på att City tar sig vidare. Jag tror att City kan åka ut mot vilket lag som helst av det som återstår i turneringen. För stunden så är inte deras försvarsspel tillräckligt bra. I ligan kommer de ofta undan med det eftersom att deras offensiv är så oerhört bra. Kanske den allra bästa i hela världen. Och mot lågstående lag så finns det inte ett bättre lag än Manchester City. Men vi har sett ofta i Champions League att när lag utmanar dem så har de det svårt. Och framförallt då defensivt så är de inte tillräckligt bra. Och där tror jag att de brister. Men oavsett så har jag dem på en sjunde plats. Och om man är så här högt på listan så kan man också vinna hela turneringen. På sjätte plats har jag Juventus. De har väl inte riktigt kommit igång än. Och mycket av det grundar sig väl på att Ronaldo inte riktigt kommer igång än. Men vi vet, vi har sett det år efter år efter år, att när det kommer till slutspel, då vaknar egentligen alltid Ronaldo till liv. Och det lag som har Ronaldo har ofta alltid sett som favoriter att vinna hela turneringen. För att det här är hans turnering. Ronaldo är som gjord för Champions League. Hans psyke, hans mentalitet är så oerhört lämpat för denna turnering. Men frågan är om Juventus har kommit tillräckligt långt i sin utveckling under Sarri. Är de redo för att ta sig långt i denna turnering? Higuain har vaknat till liv igen och Juventus är helt klart en av de allra bästa klubbarna som är kvar i turneringen. Och på femte plats har jag Real Madrid. Och att jag har ett lag från pot 2 i topp 5 säger en hel del om den klubben. Och Real Madrid, oavsett om de är i pot 2 här, så tycker jag att de är bland de 5 bästa klubbarna i den här turneringen. Så många Champions League-titlar de har, så är de egentligen överlägsna gentemot de andra. Den erfarenheten de har är guldvärd. Zidane verkar ha fått saker och ting på rätta till slut. Benzema ser ju hetare ut än någonsin. Och det jag gillar med Real Madrid idag är att de har många uppkommande spelare som tar för sig. Samtidigt som de har erfarenhet i äldre spelare som Modric, Kroos, Benzema, Bale och så vidare. De har en bra blandning. Real Madrid, som mästare i hela turneringen, så är de alltid en av de favoriterna till att ta hem titeln. På fjärde plats har jag Bayern München. Och samma här, München är svårt att ranka. Men baserat på det jag sett, framförallt i Champions League, så är de oerhört bra i år. Men det finns ju såklart oklarheter här. De har en tillfällig tränare för stunden. Kovac är inte kvar längre. Och de letar tränare. Men Lewandowski är hetare än någonsin. Nabry är bättre än någonsin. De har fått in Coutinho i mixen också. Helt plötsligt ser Bayern oerhört bra ut. Att möta Bayern München på Allianz Arena och komma iväg med ett resultat tror jag väldigt få klubbar hade lyckats med av de här kvarstående lagen. Om de får en mer överkomlig lottning så tror jag verkligen Bayern München kan ta sig ända till final och kanske till och med vinna hela turneringen. På tredje plats har jag Barcelona och oavsett formen på klubben, på spelarna, kommer Barcelona egentligen alltid vara här uppe. Med Messi så kan de vinna vilken match som helst. Han har vunnit sin 6:e Ballon d'Or nyligen och han är ju från en annan planet. Oavsett om de har Valverde på tränarposten, som jag vet att många Barcelona-supportrar inte uppskattar, så är de trots allt ett så pass bra lag att det spelar ingen roll vem som är tränare. Barcelona kan slå ut vilken motståndare som helst. Men såklart så letar fortfarande Barcelona fortfarande efter lite bästa laget, bästa uppställningen. Hur får man ut det bästa av Griezmann, Messi, Suarez, alla tillsammans samtidigt? Men med den individuella kvaliteten de har i laget så kan de som sagt egentligen vinna vilken match som helst. Och Barça kommer alltid vara en av favoriterna till att ta hem turneringen. Men jag anser fortfarande att det finns 2 klubbar som är bättre för stunden. Och det kan ni ju räkna ut att det är ju PSG och Liverpool. På andra plats kommer jag ha PSG. PSG ser egentligen bättre ut än någonsin, tycker jag. Det finns alltid den här överhängande pressen på dem att prestera i sådana här sammanhang. De har investerat så mycket i klubben. De har så pass bra spelare. Men detta kan mycket väl vara deras år. Om Neymar, Mbappe håller sig skadefria så har jag svårt att se att något lag egentligen ska slå ut dem. De verkar äntligen ha fått ihop det under Tuchel, som har sin spelaridé, han har sin spelartrupp satt. Han har verkligen hittat balansen i laget med Marquinhos framför backlinjen,
med Thiago Silva, Kimpembe och såklart med Icardi där uppe, så har de fortfarande en Cavani som de har sparkapital i. De har fantastiska fotbollsspelare Di Maria och Verratti. De har så oerhört många spelare att välja på och jag tror att i år kan vara PSG:s år. Men jag kommer fortfarande inte sätta dem etta, för där har jag ju Liverpool. Inför turneringen sa jag det att de var min favorit att vinna i år igen. Men som vanligt var det på håret att de tog sig vidare. Med Liverpool så är det alltid något som står på spel. De gör det aldrig den enkla vägen, utan de gör det på sitt sätt. Men de lyckas som ofta. Som lag tycker jag att de är det bästa laget som är kvar i turneringen. Missförstå mig inte här. När det kommer till spelartrupper så är de inte bland de bästa. Där tycker jag att Barcelona kanske är bäst. PSG tycker jag också har oerhört bra spelartrupp. Men när det kommer till ett lagbygge så är Liverpool bäst. Och det är ju mycket till förtjänst av Jürgen Klopp som verkligen har fått ihop ett lag. En klubb som tror på allt och som aldrig kommer ge upp. De har varit i 2 Champions League-finaler i rad och de är egentligen bättre än någonsin. Det finns inget som talar för att Liverpool inte ska lyckas i år igen. Den statistik de har visat upp det senaste året är det inget lag som kommer nära. Och till skillnad från andra lag som kanske har en spelare som sin största styrka, en tränare som sin största styrka, så har Liverpool sin hemmaplan som sin största styrka. De förlorar inte på Anfield. De kommer alltid iväg med ett oerhört bra resultat på hemmaplan. Och framförallt i europeiska cupmatcher så är det något alldeles extra med Anfield. Att ha det är egentligen ovärderligt och därför är Liverpool på min första plats. Men det är alltså min lista, det är min åsikt. Låt mig gärna veta era listor. Den här listan är inte rätt eller fel. Det är som sagt min lista. Låt mig veta era listor. Lämna det i kommentarsfältet. Lämna era tankar om lagen som är kvar i Champions League. Vilket lag är er favorit till att ta hem turneringen? Och kom ihåg det. Bemöt varandra med respekt i kommentarsfältet. Glöm inte att gilla videon och prenumerera för mer fotbollssnack. Så ses vi såklart i nästa video.